Jag började räkna på almanackan och så upptäckte jag att jag hade en lärobok som jag fick utav en kille som heter Bo Torell. Han blev senare professor i patologi på Karolinska. Men det här var alltså 1941 och jag var en liten knatte på 12 år och han var nyligen inkommen på Karolinska. Han tog studenten något av sista åren på 30-talet och det här var 1941. Mitt under värsta krig och kallt var det. Februari 41, då var det minus 40 grader. Här i Stockholm. Och då fick jag den här läroboken Widmans organiska kemi utav honom. Och den där, den ser ut på det där viset inuti. Jag fotade en gång ett uppslag där det var såna här kvartära ammoniumföreningar. Och då ser ni hur annorlunda man skrev på den tiden. Hur de skrev ihop både det var fembindiga kväven och allt möjligt sånt där lustigt. Jag fick inte bara en bok utav honom. Jag fick också en massa kemikalier. Bland annat en liten burk med de fina kristaller utav uranylnitrat. Och jag visste ju naturligtvis ganska väl det där om radioaktivitet. Så jag tänkte att jag måste prova. Och jag har Becquerel hade ju provat just med fotografiska plåtar. Det var ju så han upptäckte det där, radioaktiviteten. Och jag köpte en glasplåt och la 12 kristaller på den där inne i ett burkrum och sen så linnade jag in och så låg det en vecka. Och där är resultatet. Jag har glasplåten kvar någonstans hemma men jag tror att den har förstört för den var nog inte så väl fixerad. Så att det enda saker med gamla fixersalter i något där negativt. Men det här är alltså en kopia. Och den finns alltså kvar. Det var nog mitt första lyckade kemiska eller vetenskapliga experiment. Så där såg lampet ut som jag hade hemma. Den här Bo Torell, han var i besittning av den första kameran med kvartsoptik. Och han kunde alltså fotografera företrädesvis med kvicksilvers våglängd 254 nanometer. Och jag hade blåalger, de hette så på den tiden. Idag heter de cyanobakterier, fast jag har inte lärt mig det än. Och fotograferar man dem i vanligt ljus så ser de ut på det här ljuset. Det är långa trådar och sen så sitter det någonting mörkt i kanten och det är klontasterna. Men tar man dem där i 254 nanometer istället. Mitten och ljusa i kanterna. För klorofyllet absorberar väldigt lite vid 254. Och även proteiner absorberar väldigt lite, däremot nukleinsyra. Och där har vi ett bevis på varför man bytte från blåalger till cyanobakterier. Nämligen att det finns ingen cellkärna, utan kromatinet ligger utspritt i hela cellen. Det finns ingen kärnmembran som håller ihop det hela, utan den ligger alltså lite löst utspritt. Och det där det togs ner på Karolinska, på den tiden Karolinska låg längs Mälarstrand och i källaren där. Och den kemisten Hammarsten, han hade konstiga saker för sig, det var apparater som slog och bara dundrade i källaren. Nästa dedicerade bok
fick jag några år senare utav en farbror som det var nämligen en ny upplaga utav lärobok i kemi utav Gunnar Park. Och han var alltså min lärare. Den där bilden är tagen utav en av mina klasskamrater som publicerade den i elevtidningen. Och där har jag hittat på bilden, det där kunde du stå raserad. Sen, någon gång 50 år senare, så fick jag ju en där med Gunnar Stark på framsidan. Det var det här sällskapet som gav mig den. Nu ska ni vacka. Vi ska börja med organiska kemins födelse. Det låter lite konstigt, men om man tittar i Kekulés lärobok från 1860-talet någon gång, så finns det, han kämpade nämligen med väldigt besvärliga och gammalmodiga sätt att se på saker och ting. Och han har en hel sida full med kollegornas förslag på hur ättiksyramolekylen skulle se ut. Och det här är de första. Och vad är det för fel på de där? Vad är det för grundfel? Fyra kol. Mm. Ja, hur många syren är det då? Ja, fyra. Ja. Ja, det är fyra kol och fyra syren och fyra väten. Mm. Känner vi igen den molekylen överhuvudtaget idag? Det där visar precis den värld som Kekulé fick kämpa mot när han började på 1850-talet att reda upp organiska kemin och göra organisk kemi av. Hans första tanke var att konstatera att kol har inte molmassan 6 som alla andra trodde. Och syre har inte molmassan 8 som alla andra trodde. Och sen det allra viktigaste som han kom på, han fick alltså sätta ett litet streck ovanpå C och O för att tala om att det var 12 och 16 molvikten som han ansåg vara den rätta. Och det fick han göra ända fram till slutet på 1860-talet. Och han hade alltså en majoritet av kemister mot sig. Och vi kan se här, då har vi den första empiriska formen och sen någon slags dualistisk form, så det vet jag inte vad det handlar om. Och sen väteteori, ja det var väl det att det kunde bildas väte. Och man, det är ju en syra i alla fall, så att med tillräckligt oädla metaller så ska man kunna få någon vätgasbubbla. Men vi ska se radikalteori, så att det ska vara olika bitar. Men vi kan ta titta på nästa bild. För där har vi lite skojiga saker. Vi har till exempel Berzelius. Berzelius, för honom var världen dualistisk. Eller kemin i varje fall. Och det var så att det fanns positiva och negativa grundämnen. Och ämnen måste alltid vara i par. Och det måste vara ett positivt och ett negativt grundämne i paren. Det där gjorde ju att han kunde ju inte acceptera att luften bestod av tvåatomiga kväve- och syremolekyler. Och det där är alltså en oerhört viktig
del som man glömmer bort. Jag har skrivit faktiskt en liten artikel om det där i kemitidningen för några år sedan. Att han var en riktig bromskloss. Så det var först efter hans död som man kunde börja på att tänka att atomer som var utav lika sort kunde bindas till varandra. Och den som utnyttjade det här till fullo, det var alltså Kekulé. Som förmådde tänka sig att kolatomer kunde bindas till varandra. Och vi har ju det som vi kallar för CH3-grupper idag. Det finns alltså C2H3 på ganska många ställen här. Och det skulle ju egentligen kunna svara mot det vi kallar för metylgrupper idag. Jag skulle kunna tänka mig att de som har tänkt ut det här hade den tanken i bakgrunden. Men vi ser ju Kolbes här. Kolbe var en av Kekulés värsta vederskottare, höll jag på att säga. Men det finns det mest kostiga formen här. Jag vet inte riktigt vad de här uppfogningstecknen stod för. Förmodligen så finns det någon tanke bakom dem där. Men den var ju både Berzelius och andra teorier var ju med där. Och sen så hittade ju Kekulé bensen naturligtvis. Och den hade ju då 6 kolatomer och 6 väten. Och han var smartare än eftervärlden har gjort honom till. Därför att alla trodde att Kekulé trodde det var någon jämvikt mellan dem där. Men jag har faktiskt läst texten under den här bilden också. Och där skriver han att på något vis måste bensen uppträda med båda de här formerna samtidigt. Så han visste bättre. Många försökte ju att göra oppoderivat och separera dem. Det gick inte. Mm. Och jag tycker att Kekulé är en lite grann underskattad. För att det var egentligen organiska kemins start. För att innan man kunde koppla ihop kolatomer till ett skelett och bilda en molekyl så fanns det inga möjligheter att diskutera om de här sakerna överhuvudtaget. Du, får jag fråga dig, är det en skrönare där de säger att han satt och stirrade in i brasan en kväll och såg den knogna? Ja, det finns många skrönor. Ja, det gör väl det. Det är inte en jag för. Den andra skrönan är att han satt på övervåningen i en London-buss. Alltså, de var ju hästdragna naturligtvis på den tiden. Mm. Och det skulle ha varit 1856. Som han kom på tanken att kolatomerna alltså inte bara skulle kunna bindas till varandra. För Kekulé har i sin lärobok en lång diskussion om etan. Och de två halvorna som är CH3, kolatomer, 3 valenser till väten. Och sen så finns det då en kvar och den kunde de använda till att bindas mellan kolatomerna. Så det är en lång utläggning om detta. Så det är inte ingen sån där lite blixt från klar himmel, utan det är mycket jobb bakom. Ja, den som samlade ihop det där sen med atomvikterna, det var ju Mendeljev med sitt periodiska system. Och där ska vi ta och lämna det här gänget, därför att nu kommer vi till nästa paradigmskifte som skedde strax efter periodiska systemet. Och det var Van't Hoff. Och för att Van't Hoff ska komma i rätt dag så måste jag gå över till den andra datorn
och jag måste göra ett litet experiment med er här. Bartolin, han var dansk. Han upptäckte att kristaller utav kalkspott som han hade fått från Island, de hade en mycket lustig optiskt fenomen i sig. Man fick ut två strålar ur dem och man skickade in en. Och den ena strålen, det var vanligt ljus. Men den andra uppförde sig väldigt konstigt. Och det dröjde bra tag innan han kunde komma underfund med hur vad den strålen innehöll för någonting. Men Nicole, jag vet inte du utan. Utan en herre som hade Nicole i efternamn. Han kom på att om man klöv den där kalkspottkristallen efter en alldeles speciell vinkel och så vände på bitarna och klistrade ihop dem igen, då kom den där vanliga ljusstrålen, den kom att skickas ut ur kristallen och in, eller genom kristallen kom bara den här konstiga. Och Nicole-prismat, det fanns i alla polarimetrar när jag började läsa kemi i alla fall. Och, men teorin för polariserat ljus som det handlar om, den kom en herre utav Malus med. Och det, han hade alltså härjat en massa fysiska former kring det där. Och det var 1809. Strax efteråt så kom en fransman, Biot. Han studerade kristaller. Och det gjorde jag också. Den där bilden tog jag på kristaller mellan två stycken Nicole-prismer i ett mikroskop här uppe på, nej inte här uppe, utan på Sandåsgatan. Ungefär 1900, vad kan det ha varit? 51, 52 någonting. 51 var det nog. Jag hittade det där mikroskopet, det fanns där, det var ingen som använde det. Men jag tog bort okularet och hängde en kamera ovanpå och då kunde jag ta sådana här bilder. Är det mera? Och kristaller visste man alltså att de kunde alltså påverka polariserade ljuset så att även om man korsade de här Nicole-prismerna så det inte skulle gå något ljus igenom. Ja, så kom det kristaller emellan, då syntes de. Tänk att det är alltså 52, det är alltså 65 år sedan jag tog de här bilderna. Men Biot gjorde mera. Han fick låda av bakterier. Någonting som Scheele hade gjort utav vinsten. Vinsten är ju kalium väte tartrat. Varför är det kalium? Varför inte natrium? Varför är det kalium i vinet? NKP brukar vi hälla på våra blommor. Det är kalium i växtriket och natrium i bjurriket som är viktigaste alkalimetallen. Därför är det alltså kalium i vinet. Kaliumsalt. Och han upptäckte att den här att det fanns lösningar. Det var inte bara kristaller som kunde bära sig åt. Och då är frågan det, vad polariserat ljus är för någonting. Jag skulle egentligen haft en bunke vatten här så jag kunde ha visat ytan som det går vågor på. Men jag kommer strax till det. Nu ska jag visa först vad Biot egentligen såg.
De här lilla grejen, den är inte så där förskräckligt. Istället för sånt här Nicole-prisma så har vi idag polarisationsfilter, det vill säga att de släpper igenom ljus vars vågor går på en yta. Nu blir den ytan lodrätt här förstås, eftersom ljusstrålen är lodrätt. Och tar vi nu och tar dem så här och lägger dem parallellt så här, så går ljuset igenom. Men nu ska jag ta och rotera den här kring det här planet på det här viset. Och då ser vi vad som händer. Det blir svart. Och tar jag nu en bägare med vatten. Så, ställer den där. Så blir det svart i den också. Det händer ingenting särskilt. Men om jag tar ett ämne som jag har löst upp i den här flaskan, det är nämligen vanligt fruktsocker. Går att köpa på Ica. Nu ska vi se vad som händer. Om vi tittar på den igen, den blir svart med den andra. Nu ska vi se. Nu är den alldeles svart. Och nu ser den fortfarande svart, jag har en parallell där. Det är lite svart. Nu fortsätter jag vrida på den. Och nu så har det vridit ljuset, så nu är det bara den som släpper igenom ljus. Det betyder alltså att ljuset måste gå i en spiral så här genom lösningen. Och när den kommer ut så får den alltså sin... Det här är faktiskt en av de få sätten att faktiskt ordentligt se hur det mörknar och ljusnar runt varvet, när snurrar runt dem på det här viset. Är det jag som inbillar mig ser lite gult och lite blått också när jag gör det här? Ja, det är nog en sekundär effekt. Jag ser det också här. När jag står här vid sidan så ser jag. Här ser jag att det blir väldigt mörkt i den vägen. Och jo, det ser alldeles blått ut. Ja. Men det beror nog på de här pulsationsbilderna. Och där är ju faktiskt bara den med fruktos i som lyser. Varför fruktos då? Den kan ha en väldigt stor specifik vridning. Du, jag kan berätta en grej där. Du vill ju ha lite dialog. Ja. Jag fick faktiskt i studentexamen i förhör för högsta betyget en sån här liknande fråga. Då frågade sensorn mig, vad händer
Och man vrider glaset ett halvt varv. Det har jag inget svar på, det blir jag godkänd på. Nu har du sett det. Ja. I verkligheten. Precis. Nu ska jag berätta för det här lite grann om det här fenomenet. Scheele hade alltså gjort vinsyra genom att förmodligen hälla svavelsyra på vinsten. Alltså, det händer något av de där fruktosen. På det där viset tippas alltså hela den ytan som vågorna går på. Det där måste jag säga, det är någonting som tydligen är svårt att förstå, därför att elever börjar prata om brytning och sådana där saker, och det är ju inte det det är frågan om. Men det är det i alla fall på sätt och vis. Det är alltså hela planet som tippar. Det är som om jag hade haft en bunke med vatten, man kunde tippa den så och vattenytan var på det viset. Så går vågorna så när de kommer ut. Pastör, han satt och pillade. Och han hade natrium och ammoniumsaltet utav vitsyra. Och när han tittade i sitt mikroskop på de här kristallerna så upptäckte han att ett hörn var avhugget. Det var liksom lite rombiska kristaller, men ett hörn var avhugget på ett väldigt speciellt sätt. Och det där var på två olika sätt i olika kristaller. Så han pillade isär, plockade ut kristallerna som hade hörnet på vänster sida och de som hade på höger sida. Och la dem i varsin liten hög. Och sen så tog han och gjorde vinsyra utav den där salten. Och den ena vinsyran där var identisk med den som BH hade fått ifrån Scheele. Men här fick han en vinsyra till. Och den tippade planet åt andra hållet. Och eftersom han inte visste någonting om hur molekyler och sånt där såg ut på den tiden, så enda sättet att standardisera det hela, det var att använda vikt. Så därför så väldigt långt fram i tiden så hette specifik vridning, den är alltså relaterad till gram. Inte till mol. Det är ganska en av de få kemiska egenskaper som inte är relaterade till mol. Där har vi alltså då naturligt ljus till i vänstra halvan som svänger i alla riktningar och det polariserade ljuset som går som en våg på en strypa sådär. Där har vi den igen. Van't Hoff. Han kom på att om en kolatom har fyra lika bildningar så måste de vara riktade mot skörden av en tetraeder. Annars blir de inte lika. Skulle de ligga i dem så kommer de att det kommer att vara olika avstånd mellan de olika grejerna som sitter på planet. Och det går inte. Så kan inte naturen vara uppbyggd. Den måste utav energiskäl vara uppbyggd så att bindningarna har så låg energi som möjligt. Då är de så långt ifrån varandra som möjligt. Och då blir det en tetraeder. Nej, vi ska inte vara med på den där bilden. Om de fyra grupperna är olika, då saknar molekylen en slags symmetri, men den har en spegelbild. Och Van't Hoff, han fick det första Nobelpriset som delades ut, 1901 var det. Men inte för det här, utan för sina beräkningar på ytor. Och sedan har han berättat en annan grej också. Han har beräknat hastigheten på reaktionen. Men vet ni vem som knyckte det för honom? Jo, det var den tredje Nobelpristagaren. Som det här huset är uppkallat efter. Så det blev Arrhenius Stormer. Men den är egentligen Van't Hoffs
Det var han som gjorde beräkningarna som ledde till det. Men Arrhenius var kvick och publicerade kort den där formen. Men den som var Nobelpristagaren däremellan, det var Emil Fischer. Och han tog verkligen nytta av Davantovs den här kunskapen eller påhittet. Där har vi tetraedrar och där har vi figurer som han gjorde till gymnasieläroboken ungefär 2001 eller någonting sånt där. Men Fischer var inte så dum. Han insåg att det går ju inte att rita tredimensionella figurer på papper, för det blir alldeles förskräckligt besvärligt. Utan han hittade på ett enkelt projektionssystem. Och om vi då har en glyceraldehyd som har en tredimensionell bild så där, de sträckade bindningarna pekar bortåt och de kilformade pekar fram emot oss. Som en fan, brukar jag säga. Så hittade han på att vi gör bara streck. Ingen kolatom i mitten, utan bara streck. Och det betyder att den där projektionen, den kan man ju inte göra vad som helst med. Man kan inte snurra den hur som helst. Man kan vända den på huvudet. Det är egentligen det enda man kan göra. Men han nyttjade det där till att reda ut alla sockren. Alla, det där är alla D-sockren från glyceraldehyden. Alla D. Och så finns det sen likadant med alla spegelbilderna. Och vinsyran som jag har pratat om. Det var alltså de här två högra som Pasteur lyckades plocka isär. Mesovinsyran vet jag inte om den, var den finns. Jag är inte säker på det. Men det här planpolariserade ljuset. Ska vi betrakta en sån här osymmetrisk molekyl, så måste vi ju själva vara osymmetriska. Och vi som är uppbyggda av L-aminosyror allihopa, vi har ju tillräckligt mycket osymmetri i oss för att kunna fatta det här med osymmetri. Men hade vi bara varit plana eller haft lika mycket av det och L-aminosyror i oss, då skulle vi aldrig kunna se den där skillnaden. Och polariserat ljus, som är vågor som går på en yta så här, det är heller ingen kiral betraktare, eller osymmetrisk betraktare. Så var är den osymmetriska betraktaren? Varför tippar helt plötsligt hela planet på det här viset, åt det hållet eller det hållet, när det åker genom ett kiralt material? Det är väl konstigt. Var har vi den osymmetriska betraktaren? Var gömmer han sig? Och där ser vi ett exempel. Den skruven går i den muttern, den skruven går inte i samma mutter. Och där hade vi den här roliga bilden, jag väntar mig bort. Jo, den här bilden, den satte jag i appendix i gymnasieläroboken. Jag tror att man ska kunna det här på tidig stadium. Och då har vi ett planpolariserat ljus som går på det här viset. Den kan då beskrivas om vi sitter på en plats som en vektor som går upp och en vektor som går ner. När vågen passerar för en sinusvåg så går den upp och går ner och så tillbaka till noll. Och det är ju en vektor, för det är ju en riktad storhet. Men man skulle kunna tänka sig att den här vektorn är summan utav två halvstora vektorer som går runt på det här viset.
som alltså roterar ett varv på en ljusvåg. Då har vi en skruv. En skruv är kiral. Skruven passar bara i en lättmutter. Och då kan vi tänka oss att vi startar med dem uppåt så. Och sen så går de runt en massa varv på det här viset inne i det kirala ämnet. Men de bromsas lite olika. Bromsa, för ljus går ju alltid fort. Det är lika fort, det är ju ljushastigheten som gäller. På katten heller. När ljus går genom materia som innehåller elektroner så samverkar det med elektronerna. Och det minskar sin hastighet. Det är bara i vakuum som ljuset har den här hastigheten som står i alla tabeller. Och går det genom ett kristallglas så går den långsammare än genom ett vanligt solglas. Och den går långsammare i vatten än i luft. Och det märks för att när vi passerar ytan mellan dem där, då byter ljuset riktning. Och det gör den därför att hastigheten ändras plötsligt. Och vad som händer med de här två skruvljusen som vi kallar för cirkulärpolariserat ljus, det är att de bromsas lite olika när de kommer in i ett kiralt material. Då går det alltså lite olika fort. Och det betyder att den ena kommer att komma ut och vara på efterkälken. Den här, den har hunnit alla varven och ända upp. Den här har hunnit en väldigt massa varv, men den har inte hunnit upp längden dit. Resultatet blir den där. Och när de kommer ut nu ur det kirala ämnet så kommer de alltså att stå och vifta på den där länden. Planet har tippat. Och där en bild på den där cirkulärpolariserade ljuset. Det är en väldigt lågupplöst bild som jag har tagit från Google. Rakt av. Och där var den. Och då är vi redo att återgå till den där maskinen. Nu ska vi se här. Finns det något på det? Jo, det finns något. En svart bild. Jaha, bärnsten heter elektron på grekiska. Glider man bärnsten så fastnar papperslappar på den. Men elektron, den heter elektronium på grekiska. Och sen så känner man också till en annan attraktionskraft. Magneticus. Jo, det var, man hade alltså järnmalm som attraherade partiklar, järnpartiklar. Och den där dragningskraften kallade man för magneticus. Antiken kände alltså två sorters attraktionskrafter. Och elektron som uppkommer efter gnidning av bärnsten och magnetismen, attraktion till föremål, och den finns ju alltid likadant, den behöver man inte gnida för att få fram. Faraday, han hittade på åskledare, det var en väldigt konstig åskledare, det var vad jag kunde med dorit. Det är som finns i PowerPoint. Det är ett åskmål det där uppe. Och sen är det en gnista då nere på marken där. Och sen så fanns det då en annan sorts elektricitet, den animala elektriciteten. Som Galvani upptäckte när han hängde grodor i
och koppartrådar i ett järnstaket. De hoppade till på det här viset varje gång de diglade i vinden mot järnet. Och så där kallar man för animal elektricitet. Och det är inte så dum tanke egentligen. Om man tänker på i levande materia. Vad är det som leder ström där? Jo, det är en massa joner. Det är animal elektricitet. Men i en kopparledning, vad är det som leder strömmen där? Jo, det är elektroder som förflyttas. I något slags ledningsband som in elektroderna så släpper man in en i ena och så kommer ut den i andra ena. Så det ligger en liten, ingen så dum tanke egentligen där. Volta, han insåg att spänningen var en additiv egenskap. Alltså spänning är som ett vattenfalls höjd och strömmen, det är som mängden vatten som rinner i vattenfallet. Men man kan alltså addera vattenfallet ovanför varandra, då får man större fallhöjd. Och det var precis vad Volta gjorde med sin stapel. Och han kunde alltså åstadkomma gnister, ganska ordentliga gnister, som Faraday hade med sin stapel. Och därför så trodde man att det kunde möjligtvis vara samma fenomen, den här animala och den elektriska andra. Sen upptäckte man en väldigt viktig grej. Syns den lilla gröna ringen där? Ja. Den gröna ringen är ett magnetfält som alltid finns runt en ledare. Och den där informationen, den ledde ju till hela utvecklingen utav elektriciteten under 1800-talet. Med generatorer och överförande av elektrisk ström till rörelseenergi och av hela köret och kunna fixa ström genom generatorer som ström och göra ström. Ursäkta. Men man, ja. Den här gröna ringen, skulle det inte finnas en pil på den också? Ja, bara, kan man, det kan man betänka sig. Ja, precis. Jag tänkte att ja, men, ja. Det var en petitess bara. Jo, men det är klart att man kan tänka sig en ris eller en pil på det. Jag orkade nog aldrig hitta någon bra pil. Men det finns en massa pilar i parken som man ska använda pil. Jag håller med. Jag ska göra det till nästa gång. Och det blir han. Här skulle vi se en bil. Det var viktigare. Och det var Thomson. För han upptäckte att gnisterna blev längre och längre när man pumpade ut luften ur ett ställe där det fanns en potentialskillnad. Och pumpade man ut tillräckligt mycket, då fick man någon slags litet grönskimrande band in i den här som var någon slags elektronstråle. Men han gav sig inte med det. Utan han borrade hål i elektroderna. Och på den ena sidan, nämligen på positiva sidan, så åkte den här strålen tvärs ut genom hålet. Den fortsatte ut. Och vad han hade gjort då, det var någonting som vi idag kallar för en elektronkanon. Och det är precis vad vi har använt i våra tjock-tv ända tills alldeles nyligen. Där satt en elektronkanon längst bak. Och den drevs då med högspänning, 20 000 volt var det på röret som gick in. För att få tillräckligt fart på elektronerna så de orkade fram ända till skärmen. Och sen kunde man vika av den där strålen. Där har vi väl hålet va? Som man gick ut. Och sen kunde man ta den ner och dra ut strålen också. Vad säger det där? Jo, plötsligt så hade man alltså materialiserat elektriciteten till en partikel. Och detta var en oerhört
viktigt framsteg. Att den var en negativ partikel. Negativt laddad partikel. Och att den blev negativ, det berodde på hur man hade valt polerna från början på en gång i tiden. Och det där gjorde också att man kunde få bild av atomen. Rutherford sköt alfapartiklar som var alldeles nyupptäckta genom en guldfolie. Och de gick igenom allihop. Det fanns ingenting som tog emot, för atomerna tog inte emot. Helt enkelt därför att atomkärnorna är så små, så det var ingen träffyta in i guldfolien. Utan den gick tvärs igenom. Och då kom han på att det måste vara positivt laddade kärnor som är hemskt små. Som omges utav elektroner. Och det var ju också någonting som totalt talade emot Berzelius gamla idé att atomerna var positiva och negativa och sådär. Det fanns positivt och negativt inne i själva varje atom. Men där hade ju Berzelius. Det var också en väldigt viktig nyhet. Och strax efter så kunde Lewis, han företog att bindningarna, de hade ju pratat om ända sedan Kekulé, att det var bindningar mellan kolatomer och andra atomer, att de skulle bestå av elektronpar. På det där viset. Det var alldeles helt nya tankegångar att man kunde få hela det här skelettet som en molekyl utgör, kunde man alltså förstå på ett helt annat sätt. Och man kunde få flera i rad. För en atom kunde alltså delta i flera sådana här bindningar. Jo, sen är det ju så att om elektronen skulle vara en partikel bara, så funkar ju inte Rutherfords modell. Därför att då skulle elektronen ramla in i kärnan och det hela skulle vara färdigt. Och så är det ju inte. Och under tiden så hade då Einstein kommit på att materia och energi egentligen var två ansikten på samma gubbe. Fast de var riktade åt olika håll. Och att energi och materia, det var alltså utbytbara storheter. Och är det tillräckligt små klumpar utav materia, då kan man börja på att räkna dem som energiformer istället. Och med Higgspartikeln hade man inte hittat om man inte hade använt just den principen. Att samlar vi tillräckligt mycket energi på en punkt, ja, så då kan en del av den här samlade energin övergå till materia. Alltså en omvänd atombomb kan man säga. Och det var ju vad som hände. Och det gick ju till slut att hitta den där Higgspartikeln på det viset. Men det bygger ju alltså på tanken att energi och materia är samma sak, men olika aspekter utav samma sak. Då kan man ju fråga sig, vad är en elektron? Är det en partikel? Ja, visst säger elektron. Det är klart. Jag har massa, jag har laddning, jag har hastighet, jag har riktning. Se bara på tvn, det är säkert så. Så ställer man frågan, är det vågrörelse? Det är den sorters energi som man skulle kunna tänka sig. Ja, det var rätt på mig. Och se, det var vad man gjorde. Strax efter att Lewis hade formulerat den här tanken att elektronparen skulle vara bindningar. Och elektronerna, de är ju par för att de bildar en magnetisk attraktion till varandra. Då kan man att
att det finns en elektrisk repulsion. Det kan man se om man tittar på bindande och antibindande system. För att antibindande orbital, den ligger alltså lite högre än vad den bindande ligger under den bindande nivån. Och skillnaden där nere, det är repulsionen mellan elektronerna i orbitalen. Ursäkta, det här med spin, vad är det för spin? Ja, det är elektronens den rörelse som ger ett magnetiskt egenskap till elektronen. Och den är ju naturligtvis, den är riktad på ett speciellt sätt. Så att har du en ensam elektron, då får du en paramagnetisk historia. Har du många paramagnetiska, då blir det ferromagnetiskt. Som, vad heter den där metallen som är så bra? Neodym. Neodym är väl den mest ferromagnetiska man kan tänka sig. Kan man se det som elektronens rotation runt den egen axel? Ja, det kan man inte säga, för den rör sig alltså i alla riktningar. Ja, men i elektronparet så är rörelsen sådan att de alltid rör sig mot, i motsatt riktning mot varandra. Antiparallellt. Ja. Sen frågar man sig, om de nu är vågrörelser, hur ser det ut då? Men det kan jag inte svara på. Jo, Björn, det kan. Vadå? Man skulle behöva bättre bild. Så att man tänker sig spin som en kula som roterar ungefär. Ja, men så där har jag, det där var bästa sättet jag kunde åskådliggöra det med PowerPoint. Men det är alltså, det kan man inte, det kan man inte lätt ha en modellbild utav. Det är svårt att få en modell utav spin, det tycker jag. Det var bra att du frågade, det där ska jag tänka på. Hur jag ska berätta, för det måste jag berätta för eleverna också. Och lite närmare i tiden. Den här... Det är den vi ska... Så ser vi lite bättre på bilderna. Och det är alltså en flygbild över observatoriekullen. Och där har jag gjort min mesta forskning i mitt liv. Någonstans i olika byggnader här. Och nu ska vi se där. Förlåt? Där har du Kungsträdsgatan 45, det är alltså den stora högskolebyggnaden. Högskolan låg i den byggnaden förut och tekniskt låg i den. Och sen har vi då det här studentkomplexet som var de juristerna, de humanistiska. Kulturbiblioteket, och där har vi då, där har vi Handels, vilket fram en bild. Vad ska vi se mera? Örnan ser ju annorlunda ut nu. Kåkrumsmordet. Och där är det Sandhållsgatan. Där är Sandhållsgatan som jag gjorde min mesta forskning i mitt liv. Björn, du är väldigt nära där. Bara lite till vänster. Jag tror inte man ser. Vad fanns före den stora byggnaden? Det var studentcaféet Petissa som låg i hörnet Kulturskatan. Och om vi vänder på kameran, flyttar kameran bort i vänstra kanten, så ser vi här nerför Drottninggatan. Det ser nästan likadant ut idag. Utom att den här stora byggnaden, stora tjocka byggnaden, ligger där. Där har vi Spökslottet. Och det staketet finns kvar idag också. Så det är inga konstigheter.
Och där såg livet ut. Jag kan läsa på bilden och ser att det var 1894-95. Så det är inte helt färsk studentproblem. Mitt över gatan så låg det där. Och där kan man också läsa vad det står där. Ser ni det? Det står studentteatern på den hörnan. Så de hade det där huset. Det är ju utbyggt mot någon annan skit nu. Var det andra musik? Och det går vi söderut. Ja. Drottninggatan neråt. Och popplarna till höger. Och så huset, hörnhuset till Prospektparken, den där lilla låga i vänstra kanten där. Och vi vänder ännu lite längre bort, så ser vi popplarna, de där popplarna som finns på den bilden, de är i bakgrunden där borta. De är där borta, de där har vi alltså täckning. Här har vi hörnhuset som var franska skolan på den tiden. Och så att där efter, här emellan, mellan det huset och det huset på Rådlandsgatan. Och så. Var det på studentteatern du träffade Inga, din fru? Nej. Varför var det? På helt annat sätt, och vi ska förklara för det en annan gång. Det är som elektronen. Ja. Nej, det är, den här gatan känner ni väl igen. Det är Norrtullsgatan från hörnet och Sartorgegatan. Det är Opsan, alltså Sartorgekullen upp här. På den tiden var det mycket mer bebyggt uppe på Observatoriekullen. Det var en hel hög med hus i norra kanten på kullen. Och här är Dottersgatan ner. De här alléerna, den allén, den finns kvar en del av. Den där allén är borta. Då vände vi åt andra hållet, så såg Dottersgatan, eller såg Dottersgatan upp på det viset. Och där uppe stod vi nu, så i den här ligger alltså det där som heter studentkomplexet eller någonting idag. Och den där raden med träd, den fortsätter ner mot Odenplan. Och den ska vi nu se på, där har vi Odenplan innan det vart förstört så mycket. Ja, fasligt fina hus här, den där kåken var väldigt tjusig yoghurtkåk. Där har vi ju biokemi och sortis och dem. Och här låg en väldigt fin mätsaffär i den där. Och bra järnaffär på hållan. Där fattade vi inte på det. Det var jätteroligt att se. Här ser vi ju Odenplan. Där ligger ju Epa. Det där huset är borta, och men här är lite några trän kvar utav dem i Norrtullsgatbyten där. Och så fanns det en gata som gick in här som heter Stjärngatan. Den försvann bara. Det var en död barn. Det är genomgången i kåken där. Va? Det är genomgången till Gyldengatan. Ja, ja. Men den gatan i hörnet här. Där låg Philips konditori. Och där möttes min fru och jag på luncherna. Jag jobbade på Sandhållsgatan, alltså alldeles bakom här. Hon jobbade på Odenplan. Så att där hade vi möten. Och när jag började på Sandhållsgatan, då fanns det en ungersk restaurang i hörnet Stjärngatan, Gyldengatan. Där mittemot Bioché. Och där kunde man få en soppa för 75 öre. Och där har vi kåken nu. Och den invigdes 1909.
Och här har vi första våningen där vi alltså har, ja, det är inte många som har varit och labbat i den, va? Har du varit och labbat i den? Jobbade där för Kirkegård. Jaha, ja, jag har labbat där. Vi har labbat där också. Ja, du bara har labbat. Oh, ja. Ja, vi har också labbat. Här var stora ödligt. Här var stora ödligt laboratoriet. Och i de här lokalerna låg assistentrummen och här står juridiska, men det var vårat kemiska bibliotek på den, när jag var med. Och här var organkemiska labbet och här hade vi vår första NMR stående väldigt länge. Och här var våran kemiska föreläsningssal och sen satt Ölander på den våningen, eller satt han med? Nej, Ölander satt på den rummet. Är det Sandåsgatan du snackar om, eller ännu längre? Kungsträdsgatan. Nej, Kungsträdsgatan. Var det innan Sandåsgatan? För jag var vid labb med dig på Sandåsgatan nu, 70-talet. Ja, men då det här är alltså... Var1909 kom jag. Ja, jag kände riktigt ung. 1947 började jag läsa kemi i den där kåken. När kom Sandåsgatan när byggdes det då? 38. 38. Ja. Hade du funnits ett tag då? Ja. Men det här i den här kåken som var allting, det var alltså juridikum och alla möjliga saker stack i. Och i den här matematiken var på mellanvåningen. Mm. Där uppe. Ja, just det, för botaniken var ju högst uppe. Ja, och jag hade ju sen deras växthus från 64 till 74. Mm. Nu ska vi se, kommer vi vidare. Där har vi en man som inte är helt obekant. Det är Hans von Euler, Kelvin. Han kom till Arrhenius. Han var född 1874, tror jag. Ja, det var han. Jo, det var han. Han var 90 år när han dog 64. Och han... kom då, jag tror, före sekelskiftet att han kom till Arrhenius i Stockholm. Och han var ju alltså med och 1911 redan blev han professor i organisk kemi och biokemi. Och 1916 så var labbet stängt, vet ni varför? Det står i pappren, jag har de här. Kriget. Jo, han var flygare i tyska flygvapnet. Han åkte ner och volonterade som flygare. Han var rolig den där gubben, men man vet ju inte vad han hade för konstiga åsikter i bakgrunden. Jag måste bara fråga, var han släkt med matematiken? Inte matematiken, men han har ju en hel släkt här i Sverige. Han fick ju Nobelpriset samma år som jag föddes, den här gubben. Jag tänker på Eulers formel. Och sen fick han så Nobelpriset ett antal år senare. Mm. Det fanns ju matematiker som hette Euler. Ja, ja, men det är inte samma. Nej. Det vet jag inte, de kan ju ha varit släkt ändå. Ja, men det var nog innan, före min tid. För den Euler, det var väl på 1800-talet, va? Eller när var det? Ja, jag tror det. Jag törs inte säga det. Men han var, den här karen, han var en driftig man. Han byggde Biocheb, han byggde Sandåsgatan. Han tiggde ihop pengar till det. Och så där var vi som började läsa kemi hösten 1947. Ytterst sedesambio. Och, var det... Någonstans där i mitten. Ja, just det. Man ser snett till höger där i mitten. Alltså tredje till vänster från mitten. Fjärde till höger. Tidigt. Den...
det där till exempel, hon var gift med Tosse Ganelius, som man drog allt nyligen, matematikprofessor. Och killen längst upp där, det var Bertil Orang, honom lät jag hålla tenter ihop med. Hans farsa hade hittat på de här nya elektroniksystemen som gjorde det möjligt att skicka mer än ett samtal på varje tråd. Alltså att ha separera frekvenserna som man kunde. Så det var vad hans farsa hade gjort. Den här killen, han, jag var på hans disputation. Han disputerade väl något år efter mig, tror jag. Men det var enda gången då jag inte har begripit ett enda ord om disputation. Det handlade om någonting om att försöka få ihop Einstein och Schrödinger på något sätt. Det var på teoretiskt fysiker. När vi läste tentorna ihop, då skrev han till författaren i den bok, till den bok som vi hade höll på att läsa. Ja, men det här var väl inte rätt skrivet. Ja, ja. Det var det. Men det var inte det. Nej. Det är du. Det är jag. Då var du vacker. Ja. Ja, men en bild till där är vackert. Så där såg lampet ut. Kemisterna hade ju alltid en någonting som hette kafferep. Det var ju inte bara kaffe på det repet. Utan, och där är alltså labbet uppiffat hösten 1947. Och då gav vi ett spex som heter Vad viskar vasken på kemikum? Och där hade vi några karlar som kallas för sulfider. Bland annat. Och sen så, varför viskar vasken? Jo, därför att det var matten i röntgenrummet som låg under den här stora kemilabbet. Och det var inte sådär förskräckligt läckta som de här fårorna. Avloppet på kemilabbet, det var alltså diken som var täckta med en plåtläm så här. Det var bara det att vi fick inte slänga natrium och eter samtidigt i vasken. Det var det vi gjorde. Det var ju det vi gjorde, slängde natrium i alla fall. Det hände i alla fall. Då fick man eleverna intresserade av kemi, kan jag berätta. Då blev de intresserade av kemi när de började att sprätta i vasken. Carl Josef och Petrik. Men bänkkamrat. Samtidigt så hände sånt här i Stockholm. Man byggde tunnelbana. Den här är tagen från observatoriekullen ner. Det är 1948, den här bilden. Så att det är alltså plaskdammen som inte finns just där i Göteborg. Och så är det Saxon och Lindström förlag i bakgrunden. Och man kan läsa på bilden alla vilka tidningar Viola och Sonicmannen och allt som var från de gav ut. Så där såg Kungsgatan ut 1947. En kamera uppe på bron. Det var mycket mera neonljus på den tiden. Så där, du pratar om att det har varit en sån vacker bild. Där har du den. Hade du träffat Inga där? Det ser du väl på ansiktsuttrycket. Och ungefär samtidigt, samma vecka i alla fall, som det här spektaklet gick av stapeln med Jorpes som opponent, så tenterade jag i organisk kemi som här reaktionslära. Och då körde jag fyra gånger. Men mekanismerna som jag fick lära mig då, det är de samma som idag. Så det är uppenbarligen en ganska fruktbar modell utav kemi, vårt mekanisttänkande. Så att det är en hållbar modell. Skillnaden är att vi idag
ta med lite antibindande orbitaler och sånt där för att göra det lite lättare. Då blir det lite aningen mer logiskt med homolym och sånt där. Det var alltså Löfgren som disputerade på det som än idag ger Astra ungefär 10 miljarder i inkomst per år. En liten korrektion. Jag tror att man sånt av bolaget, eller den delen som gör, ja. Det är inte en AstraZeneca-produkt längre. Jo, det är och det är liksom nästan, det är ju, ja, kärnan till bolaget. Ja, ja men det blev det ju. Ja, det är en kort fråga då. Det är labb som Löfgren förstår. Var det Kungsgatan 45? Ja. Ja. Det var källaren. Du får slakta en bild därifrån. Ja. Så det var där Stelka hittade honom. Ja. Idag skapade honom. Så fick man känna honom till att hur menar du då? De höll på att experimentera på sekvensen. Ja, ja visst. Men det var lunkvitt. Det var lunkar som experimenterade. Jag har blivit sprutad av lunkar många gånger. Jag Ja, men han, Lurkan, han hade sitt labb på en och en halv trappa. Mm. Och hade alltid bråttom när han skulle ut. Och sprang över räcket och ramlade ner en och en halv trappa och slog huvudet i värmeelementet som stod där. Och ett jättelikt ångelement som du brakade och smällde i. Och han spräckte skallen. Och bara det att han skrev ut sig från sjukhuset efter tre dagar. Han tyckte inte det var kul att ligga på sin sjukhus. Han tyckte det läker i alla fall. Och det var inte så bra. För att ett antal år senare, 1955, när jag var på bröllopsresa. De bodde ju i Schweiz då. Och då Löfgren och Lunkan för att sanera sina finanser. De tjänade ju väldigt mycket då ett tag och visste väl inte riktigt hur man skulle klara det där. Men de bodde då i utanför Lausanne tror jag. Och hade båtar på Genèvesjön. Och de skulle göra, och Lunkan skulle göra ordning i sin båt. Och det var trassel med propellen. Så han höll på att dök en hel eftermiddag eller dag. Och sen hittade de honom hemma med hjärnblödning. Då hade den där gått upp. Oh, det pallade för att hålla på att dyka hela dagen. Så dog han 1955. Men det här att testa på sig själv, det var gjordes ju. Men inte har jag gjort en lokalbedövning utan att smaka på den direkt. Det första man gjorde var ju att känna hur bedövar den. Då upptäcker man om det är rätt eller fel substans. Det var ju Anders skrivrum. Och känner du igen det? Ja, absolut. Jag har tenterat det. Ja. Och där tenterade jag min sista vecka. Jag måste gå till nästa vecka. Var det bra? Där tenterade jag för Ölander 1 mars 1950. Och då var jag färdig med alla tentorna för kamp för högsta betyg. Och en rolig grej. Han var ju ganska besvärlig den där mannen. Mina tenter, speciellt på tjejer, så jag misstänker att du har väl haft dina duster. Ja, i alla fall en rolig grej så vi tog och tittade på en omtryckskurva. Och sen så sa han, hur ser den där ut då? Och då skulle man ju veta att den tutar. Det var ju dess egendomlighet att omtryckskurvan finns ju inte bortom den kritiska punkten. Utan den slutar ju där. Och då får djävulen i Ölander och han tänkte, nu ska vi se vad den här killen kan. Så han sa, då tar vi och hoppar in där. Och så ritar vi kurvan då som slutar. Och så
ska vi åka dit, men vi åker inte rätta vägen via fasgränsen, utan vi går runt så här och ser vad som händer. Och jag lyckades reda ut det där, för jag klarade mig i alla fall. Och sen gick, där har vi rögengänget i källaren. Och vi tog det sovra bilder för att kunna ta sig en sak i bilden med mig på en av de här. Men en liten söt flicka som sitter där, hennes namn finns i form av en award som delas ut nu en dagen. Inga Fischer Hjalmars heter hon. Ja, det. Där hade Löfgren, Widmark, Tamelin som var min opponent en gång i tiden. Och där uppe är Lasse Ehrenberg överst. Och där har vi Lunka med sin pipa. Och där är nere i källaren på K45. Här har vi Sandhållsgatan vid inbyggningen 1938. Där är vi Löfgren. Häller han vatten i en, eller en lösning i en inlösningsapparat. Och där har vi vår högvakuumanläggning. Där är en spektrograf. Och där har vi några illustra herrar. Där har vi Euler till vänster och ett antal Virtanen stående. Han var väl Nobelpristagare, va? Ja. Och så har vi Myrbeck längst ut till höger. Och det är den jag har tältat alla tältor i organisk kemi för. Och där ser vi tillkomsten av biokem. Och sen kommer vi till den sista biten före pausen. On the structure of nebularin. Från mitt första pek gick jag till Myrbeck med, för han var ju redaktör för ACTA. 18 december 52. Och då hade jag ordnat med patent och allting också här. Löfgren var ju i Amerika just då. Och tanken var ju att penicillin var ju viktigt. Det var ju ganska nytt. Och då tänkte Löfgren och gänget att man skulle prova med vanliga svampar, ätliga svampar. Och det gick ganska åt helsike först, för att pH sjönk väldigt fort när de pressade ur saften ur svamparna. Men satt man till aceton så fällde man ut en massa proteiner, bland annat en massa enzymer som hjälpte till med den där surhetsprocessen. Och då blev bara en kvar, clitosybin nebularis, pudrad trattfibrig. Och det fanns inga metoder på den typen, allting gick fruktansvärt långsamt. Skulle man göra någon uppdelning, man fällde med eter eller med etanol eller något sånt där, så tog det en hel månad innan man fick svar. Och så där såg protokollen ut från de här bakterieodlingarna. Nu ser jag att det står 14/10. Den där var nog lämnad i slutet på september. Och den gav alltså inte slutligt svar för 4/11. Så hade man delat på någonting. Här är antagligen två försök. Och det ser att det inte är så stor skillnad på plussen och minusen här på de två övre eller på de två under. Men här har det tydligen, den där har blivit bra, för att här växer inte tuberkulbacillerna och vidare. Och det här märks ju ända hit bort vid spelningar. Att det är någon effekt, att de är nedsatta i växten.
Men här försvinner det ganska fort. Så här är det alltså en klar rening. Där har man alltså fått två fraktioner som är olika. Men tänk er att man fick vänta 31 dagar innan man fick ett ordentligt svar. Och hur fick man dem till sig till test? Jo, man fick göra en lösning, lägga in det som man hade fått in exekator och kronor som såg ut som glasbitar. Och så fick man lägga in det och lösa upp. Och så fick man ta det i ett glasrör. Så fick man smälta igen glasröret så att det blev tätt. Så gjorde man någonting som heter tyndalisering. Då uppvärmde man det där till 80 grader i en timme med två gånger med ett dygns mellanrum. Sen var röret färdigt och lämnas över till bakterieodlaren. Så fick man sätta sig på cykeln och åka ut till veterinärmedicinska där jobbade med tuberkulosen. Så det var inte så lätt att forska på den tiden. Nu får jag fråga här, det är jätteintressant det här att kul hypotes, den är liksom ganska djärv och modig det här. Om det finns en svampart som kan ge antibiotisk effekt så kanske det finns andra. Så testar man och så hittar man det, men vad ledde det till sen då? Blir det någonting användbart? Du får se det. Vi kan ta paus när jag har kommit till änden på den. Okej. Okay. Genom diverse fällningar och sånt där, man blandade med etanol och man blandade med eter och saker, så kunde man få bort en del saker. Och kvar blev någonting som absorberade UV. Och samtidigt så höll Löfgren på, det här var innan han åkte till Amerika, så höll han på och hade en kille som gick igenom någonting som var ganska nytt på den tiden, som heter papperskromatografi. Och den var ju uppfunnen 1944, så det var inte så många år innan. Och en massa olika system provades då på ämnen som var besläktade med nukleinsyror. Nukleosider och nukleotider. Nukleotider var det inte. Nukleotider och fria baser av olika sorter. Och det där publicerades, så det finns ett pek på det. Men en av de där vätskorna använde jag för det här grejen. Och här kan ni se, här är ett typiskt protokoll från den tiden. Det är alltså remsan som är ganska lång. Och här är diverse punkter då som man kan se. Och den där punkten, den kallas för skumpunkt, för den fanns inte med bland alla referenser som vi hade. Och sen så klickade jag den här, och det tyckte inte Löfgren var så bra, för just då var han i USA och tyckte att jag skulle inte hålla på det där viset. Men det gjorde jag i alla fall. Och så skickade jag alla de här då till test. Då kan vi se det att här är det en av dem som faktiskt är aktiv, som alltså bromsar. Och det var den här som var den okända punkten. Det var den skrivet också. Så det var första gången som det blev en kemisk metod att visa det här ämnet som var tuberkelhämmande. Så att nu gäller det alltså att följa den. Och hur skulle det gå till då? Jo, då hade jag alltså nyligen läst mig till en metod som var bara 2 år gammal. Nämligen motströmsextraktion. Och jag fick tillåtelse att gå till Wernerglas och beställa de här rören. Vill ni ta i dem så kan jag skicka över dem. Får du ta här? Kan ni, men låt oss sömna för det. Det är liksom lite historiskt. Det här är första skisserna på dem där. Det är framifrån och det är från sidan. Och de här skisserna så gjorde alltså Wernerglas
50 stycken ska där. Och de finns nu där. Monterade i sin ställning. Och det vickar man så här fram och tillbaks. Och då får man en jämviktning i den nedre delen. Och sen så ställer man den på lite kant. Så här, och då får man faserna två isär. Och sen tippar man över hela raden. Och då kommer överfasen att rinna upp i det övre kärlet. Och när man sen tippar tillbaka, då rinner den ner i nästa. Så har man då underfas i alla rören och så flyttar sig alltså stegvis faserna. Det är en slags kromatografi kan man säga. Och det här var ju alltså 1951 som jag fick göra det här. Det var spännande man såg att gå ner som liten knatte till Wernerglas, den gamla gubben Werner som kom ifrån vad heter det? Saxen kom han. Det är väl där de var stora glasbrukare i Tyskland. Och det var sista huset närmast Mästersångsgatan på Slöjdgatan. Och trapporna var alldeles helt nedslitna. Och så fort man öppnade porten så luktade det gas. För de hade ju så många gaslågor där inne på glasblåseriet. Så låg då en trappa av. Det var lite spännande att ha träffat och samspråkat med den gamle gubben Berner. Den riktiga han som flyttade hit. Det har ju blivit en stor verksamhet sen det där. Jag vet inte vad det är idag. Men det här, det löste problemet. Och nu har jag med bara en bild för att du ska börja på. Jag håller på 25 minuter för länge på det här passet. Aktiviteten. Jag var ju tvungen att jämföra aktiviteten och den här. Den ligger här. Och det här som vi kallar för stundpunkt enligt kromatogrammen, den ligger där. Och styrkan, den är, har man alltså då försökt att skatta på fläckarnas styrka och sådär. Men den där maskinen som vi hade där, den hade bara 50 rör i sig. Därför 75. Vet ni hur man gjorde? Jo, man körde först då maskinen med 50 rör. Så fick man testa med kromatografi var de ämnen var som man ville ha. Sen kunde man, och då såg man då kanske att maximum låg vid 20 eller något sånt där på det önskade. Ja, då kunde man ju fortsätta att köra och låta det rinna ut i kortet en lång stund. Ända tills allt det man ville ha låg i andra halvan av apparaten. Sen numrerade man alla de rören och satte dem åt sidan. Och sen så tog man ut de första 25 och diskade. Och så satte man dem där borta och så flyttade man in de här som var, man hade plockat ut. Så kunde man köra vidare. Så jag tror att de där 75 svarade mot 120 överföringar. Alltså förflyttningar utav. Så att det svarade alltså mot en väldigt lång apparat egentligen. Men det gällde ju att på ett fiffigt sätt använda den apparat man hade. Och då ser man det att tillsammans med det här ämnet så fanns det lite grann adenosin i kanten där. Men det var inte så mycket. Men det fanns uracil. Och det var ju lite besvärligt för det var ju så. Nästan 10% förorening när man tog den där. Men det gick att kristallisera etanol och då blev man av med allting. Det blev väldigt rent och fint. Och så skickades det till Benning
hos Bernhard. Och de erhållna värdena, det är de som är beskrivna med maskin. Men sen så sitter det, där finns några siffror och där finns några siffror och där finns några siffror som är för ett känt ämne, nämligen det där. Och ämnet som vi hade sökt var alltså adenin, men saknade en aminogrupp. Så det var alltså adenosin utan aminogruppen. Alltså purin, beta, D, ribofuranosin. 9 också ska det vara med. Det blir ju 9 ställning på. Och det där ämnet, det var ju, bromsade ju tuberkler i ungefär 1 på 100 000. Men inga andra bakterier påverkades. Men gästerna, råttor var ganska okänsliga. Men de marsvin som du ska fick testa biboförsöken med tuberkelbaciller. De var 100 gånger känsligare än råttorna. Så att de dog. Och sen lade projektet ner. Men den där makapären har väldigt konstiga egenskaper. Och man odlade en rödlök. Satt en rödlök på ett och så lite utav det här ämnet i. Så vek rötterna sig på det här viset. Och min kusin som var genetiker, han fick utav det här och fick testa på möss som han hade ett stort mushus ute i Karolinska. Och där kom det alltså väldigt konstiga mutationer, men först i fjärde generationen. Så att det är ett potent ämne, men det lurar nog andra egenskaper där. Och sen... Det var mitt listarbete. Och sen fortsatte jag med lokalbedövningar, men där vi hade vänt på CO eller MHCO till COMH. Och en sån där syra, den är inte så lätt att göra, därför att försöker man att förtvåla cyaniden, då dekarboxylerar den direkt. Så man fick alltså ta nitrilen, lösa den i konsvavelsyra salt. Så kan man slänga ut den lösningen i isvatten eller i is. Och då fick man den här amiden. Och amiden, den kunde man inte göra annat än desortera bort kvävet på. Det gick inte att hydrolysera bort, utan man fick sätta till nitrit. Och då så kunde man bli av med kvävet. En viktig grej som jag fick med, det här var mitt, det jag disputerade på. En viktig grej, det var alltså att se UV och i olika med olika metyleringar på betetrarna. Till vänster där är det en som har metyler i 2 och 6 och till höger en som har 3, 4, 5. Och där ser man alltså att den 2,6-syran, den är mycket, mycket starkare syra än den där 3,4,5-trimetyl. Och den har nästan inget UV-band. Och det är inte så konstigt, därför att den där gruppen är viken på det här viset. Om vi tittar på syrakloriden på den där syran, den är nästan lika reaktiv som acetylklorid. Och benzoylklorid, den är ju alltså väldigt slö och tårgas. Men den här, den syrakloriden där, den går direkt sönder om den kommer hit på vatten, den ryker om också.
Så det är alltså en väldigt stor skillnad med den här 2,6 substitutionen. Ja. Då ska jag byta program här och ni får få pizza och kaffe efter ett ögonblick. Men vi måste inte göra det. Ni måste inte. Jordgården skulle köra i er på det. Så kommer Ulf Ragnarsson farandet bättre här ett om rätter. Då var det två eller tre japanska gäng som samtidigt hade löst strukturen på huvudalkaloiden, dendrobin. Och den är längst ner till höger där. Och den där uppe på hydroxidendrobin, den hittade vi sen. Och sen har vi den med öppen ring där nere till höger som heter nobilin. Eller nobilonin. Det där skelettet, det är alltså ett 60-tapetskelett som uppkommer genom en via kopa borneol och en omlagring som man får dendrobinskelettet. Det är samma som finns i picotoxinin. Och här finns mera, där har vi den där plus ett par till här borta. Och där har vi alltså picotoxinin, skelettet med picotoxinin längst ner till höger. Och den med aminerat där fosfatet har varit förut. På min antionstruktur. Och här finns andra varianter som vi har hittat. Dendroxin och alla möjliga. En annan dendrobium, krasinode. Ytterligare dendrobium. Det kan ju vara lite vackra blommor också. I den här hittade vi någonting som utav Emil Rios ansåg som årets molekyl, nämligen den som är längst till vänster där. Och sen hittade vi andra alkaloider med på grunden eller på det här ftalinskelettet. Där har vi den Pirardi, den drogen Pirardi som vi hittade den i. Och här har vi nu uppställning över de alkaloider som vi hittade i den här ganska lilla gruppen utav dendrobier. Och den där, den är jag speciellt nöjd med. Det är ett av mina bästa jobb, strukturbestämningen med tredimensionell form. Och sen så gjorde Kurt Leander Hoffmann-ledbrytningar på den där och kunde visa absolut komplikationen. Genom att man då får en chiral, ett chiralt kolväte på slutet som gick att bestämma absolut konfigurationen på. Ni ser att det finns den här fällhängen med kväve. Och hela den här figuren upptar som alkaloider. De är alltså, finns i en hel hög, allihop de här som ligger ute i kanten här har vi hittat. Den där är väl den mest komplicerade tror jag. Cupidin. Och där är dendrobium. Cupidatum kommer de ifrån. Cupidamin. Jag ser hur de byggs på med sådana här polyketidkedjor. Fanns de här alkaloiderna i hela växten eller är det i några del, speciella delar? Som är... Vi mådde alltihop. Det går inte att... Det var en liten dendrobium till. Den var det ut och fara. Och här ser man orkidéerna sitter i trät. Långa rader där uppe på grenarna. Och här ser man min följeslagare. Den finns där. Ser ni det? Mm. Det var Robert Dressler.
Han är kvar på Panama, eller nere i Panama. Och den mannen, Henry Butcher, han har varit med och byggt Panama-kanalen. Den ursprungliga kanalen. Men han var, hade dragits tillbaka här och var retired. Och han var vår guide i Volcan Chiriquí i västra Panama. Sånt här hittar man. Det finns många olika arter på den här bilden. Och så där ser det ut varje dag. Klockan 11 så kommer molnen och lägger sig runt toppen där. Och den skogen där uppe, den molnskogen, det är absolut skitigt att man kan vara i. Jag går ju alltid i vita byxor. Och de var ganska svarta när man var där också. Och vilda västern liknade ganska mycket. Här växte, jag säger växte för den lär vara utdöd på sin naturliga växtplats. Den här fina, den epidendron. Och där har vi svensk växt. Den lilla myggnycklar, Liparis luceri, den var väldigt rik på alkaloid. Och det gjorde att det var spännande att försöka få hem material som man skulle kunna undersöka det. Därför att de här var ju så små så det gick ju inte att få tillräckligt material. Så där odlade jag dem i växthuset på Kungstensgatan. Men här är alltså Kungstensgatan, det huset som vi har hållit på med hela den stora gråa kolossen. Och det här är en Maraxis, släkting till Liparis. Och den där, de gav alkaloider som ser ut på det här viset. De är samtidigt estrar utav en aminoalkohol. Som har två femringar med ett bryggkväve i, pyrrolysinskelettet. Och sen så har de socker i sig på andra sidan. Och någon saknar sockret. Men de flesta är med socker i. Men jag tror att en av de här disakariderna var ny så att den syntetiserades av några sockerkemister eftersom vi hade sådana i huset. Sen kommer en Phalaenopsis. En annan Phalaenopsis. Och där har vi Phalaenopsis-alkaloider. Där har vi återigen det här pyrrolysin-skelettet. Inte det, det hittar man väldigt ofta i cancerframkallande ämnen. Ja, kinesio. Ja. Men nesinerna har lite annan struktur, har lite andra substituenter på det här skelettet. Det finns alltså fyra stycken som har där, som är alltså diatyromeren. Och den här aromatiska delen, den ramlar vansinnigt lätt sönder. Och den är ett exempel på en ganska rolig biogenetisk väg. Och där har vi återigen en lite annan, där har vi en annan aminosyra, en fenylalanin som ligger till grund för det hela. Och sen gäller det då att hitta en lite nytt, så att här gick färden till södra halvklotet. Den här bilden med gräset som sitter på stolpar, den är från Magnetic Island utanför Australiens nordvästra kust. Och där hade jag hjälp av en tant som heter Andrea Miller. Hon blev sedan chef för en ny botanisk trädgård i Lai. Och jag har skrivit en massa böcker och sånt där. Vad håller på hon på att peka i trädet efter? Jo, efter Annie
som sitter där uppe och plockar ner växterna åt oss. Han är ganska mörkhyad. Så man ser. Sen så fanns det i en stad som heter Pirolo, ett träd mitt i stan där det hängde en massa chiletjafs. Och det är en mandopsis. Och det där gick ju inte, där kunde man ju inte plocka, utan vi var ute på vägen och då hade våran chaufför och kock som visste var det fransna där och var och hämtade. Så han kommer över macheten i högsta hugg och har hämtat dem hög. De där innehöll väldigt fåniga saker. Det innehöll metylpiperidinoxid. Konstiga steroid. Och sen upp genom Baugårds, väldigt vild, smal klippdal. Och sen upp i området kring Bau. Och där var bland de som jag sett. Och där ser ni i bakgrunden den lilla lådan som är röda keboetiketter på. Där hade jag mina reagens. Och upp över molnen nästan. Och där var lite dendrokilen på bilkylan. Och sen började jag in på den här vägen. Vi har kommit åkande längs den här. Och ja, den här med Ander Miller, om han åkt bort från Borsidéutställning, så i Berolo så klev hon på ett flygplan och tack. Men sen så fick jag med de andra gubbarna åka den här vägen. Ni ser, den är inte så förskräckligt bra. Och plötsligt här så sa chauffören att nu kör jag inte längre. Och jag skulle till en by och de sa ja, men det där är inte så långt. Det var klockan 2 på eftermiddagen. Och jag gick och gick och gick och gick, och det var, vägen var mindre och mindre, och till slut så hittade jag vägbyggarlaget. Det var klockan 5, och då vet man att klockan 6 så drar någon ner rullgardinen i de där länderna. Och de ville jag skulle stanna där och ta någonting starkt med dem, för de ville ha sällskap, men jag tänkte nej, jag ska försöka ta det. Och jag gick vidare, och då hade jag gått ungefär 2 mil redan. Och när det mörknade sen så kom jag till en liten by. För övrigt, alldeles utanför den byn som mötte jag en tant. Hon hade ju aldrig sett en vit person, som hon trodde då en döing. De målade ju vita där. Sätt oss och skrämt människor. I alla fall så kom jag fram till en liten by, och det var alltså den här vägen lite runt om så här lite rökt upp. Och så låg byn i en säck. Det ser ut som det skulle kunna finnas på folk här. Är det rätt by jag ska till? Det var nämligen kanadensiskt par som var uppe i en by här och hade studier utav språk. Så det var de jag skulle besöka och bo hos. Det gällde att ta sig dit också. Så att jag gick och gick. Den här lilla killen, han följde med till de här vägbyggarnas hus. Men sen hittade han inte längre, sa han, så han vände. Men fick jag gå ensam. Och där kom då fram till den nästa byn, så jag får försöka och se om jag kan få kontakt med någon. Och då var det i alla fall en kille som kunde prata lite pidgin, och han visade vara lärare och hade en massa små elever. Och han sa, ja, men jag kan skicka med en av mina elever till, för att jag kunde då förklara för honom vart jag skulle, det här kavalenska paret, för jag tänkte att de måste veta om dem där någonstans.
Det visar sig att vi blev vägskickade av oss. Det blev ju mörkt förstås och regnade gjorde det ganska ordentligt. Och vi skulle gå förbi en lada och den ladan hittade vi, men sen skulle vi bada igenom. Det gick ju hit då. Så det var ju med kamera och brev och allt sånt där fick jag ju hålla uppe på det här viset genom, när vi badade genom ån. För det hade, eftersom det regnade så var det ju lite mera vatten. Och sen in, och så passerade vi några människor som var i några hyddor där. Det var ju mörkt, klockan var ju 8 på kvällen. Så det var ju mörkt sedan flera timmar. Och så kom vi fram då till den där hyllan där de skulle gå. Så in och titta. Absolut ingenting i den. Absolut ingenting. Och det regnade och var mörkt. Vad gör man? Jo, jag tänkte att vi får gå tillbaka till där det fanns några människor lite längre bak än 100 meter bakåt. Så vi gick dit och så nämnde jag namnet på de där som vi skulle till. Jo, men de finns där nere. De har just flyttat in i byn. För de bodde där ute förut i den där hyddan som var till besökare, australiska besökare. Så in i byn. Här är dalen som jag gick igenom. 3 mil var det ungefär, visade det sig först. Och sen gällde det att samla orkidéer. Och det hade varit amerikaner där och ställt till det för mig så att de hade gått bara rakt in och huggit ner träd och sånt där. Och visade sig bara det att trädgårdar, vilket inte var så populärt. Så att här fick jag nytta av alla mina enkronor. För priset för en orkidé skulle vara en enkrona då. Och, det var och då bestämde byhjälsta att de fattigaste skulle få chansen. Så att det är de som står här med sin skörd. Jag blir skottsamlare. Och här har vi hyddan de bodde i och skörden där till höger. Och den här damen, hon har väl ett barn där hängande i sin grej. Jag köpte en sån där av henne. Den finns här, ni kan få se hur den är. Den är alltså 49 år gammal. Och sen var det av till nästa by som heter Popo. Och byäldsten, det är han som går i gröna brallor där. Och här har vi en riktig samlare också. Och här var det såna här malaxisblad nu. Och de där de var faktiskt en av de strukturerna vi hade förut. Det socker på ena sidan och det kommer från den där högen. Utav blad, utav grejer. Och sen har vi då den här, Cryptostylis. En väldigt rar liten, väldigt sällsynt växt. Så väckte bara på 1300 meter höjd. Gick från 50 meter upp så var han borta, 50 meter ner så var han borta. Han fick hålla sig precis på den där höjden. Och jag var tillbaka och hämtade fler av den här, för den visade sig vara väldigt mycket alkohol. Och den gav en helt ny grupp utav alkaloider, nämligen fenyl isokinoliner. Hela den här gruppen med motin och allt sånt, alla de här. Det är bensyl. Sitter det en kolaton här emellan? Det finns alltså massor av sådana alkaloider med en kolaton där emellan. Men sådana här fenyl isokinoliner, man har aldrig hittat mer än i den här växten. Så det är alltså helt unikt. Och nu så tackar jag så mycket för mig. Mycket bra. Ja, en kort fråga. I samma anslutning så här. Hörde jag rätt? Var det du som hittade första kryptosylin där med Bichler Aperalski-hopkopplingen? Var du först med det? Ja,
Det visste fan inte jag. Det var imponerande. Han har lärt sig något idag. Björn, vissa av de här, eller kanske väldigt många av dem, det är väl toxiner, eller hur? Men vad har de för effekter? Toxiner direkt. De, varför, man vet ju inte varför det finns alkaloider överhuvudtaget. Det är ingen som har rätt ut det. Varför växterna gör sånt. Det är ju alltså sekundära metaboliter. Och varför gör man sekundära metaboliter? Jo, därför att det finns något skäl. Primära metaboliter, det finns ju i alla organismer. Men de sekundära är ju speciella för en viss art. Och varför gör en viss art en grej och en annan närbesläktad art gör någonting som är liknande men annorlunda? Varför gör de inte samma grej? Det vore mycket enklare. De attraherar olika djur. Nej, ja, jag tror de repellerar ju. De är ju bäska, otäcka och smakar illa. Och får människor om sig så får vi alla möjliga konstiga effekter i våra stackars kroppar. Morfin till exempel. Det är ju ingenting som man normalt häller i sig i stora mängder. Lite grann är mysigt. Ja, det var sista bilden. Ska vi se? Ja, jag ska filma er. Jag tänkte så här, kan inte ni krama Björn? Så blir Lotta också. Jag vill ha en slut kläm här på filmen. Han är upptagen. Nej, inte när ni kommer. Inte. En kram. Försök inte smita nu. När du lägger ut det där. Ja, vad har du för e-post? Nu ska jag filma här. Bra jobbat Björn. Vad jätteroligt att ni kom. Kram på dig Björn. Vi har saknat dig. Här får du lite. Lina, du kan väl också lite kramas till lite? Här. Du har den italienska ådran. Man kramas för mycket. Tack själv. Hälsa din morsa. Ja, vi var med. Ja. Gick det på karusen då? Jo, det går bra. Vi är båda utexaminerade och klara. Ja, just det. Vi träffades på Öland där. Nej, inte på Öland. Så långt kom vi aldrig. Nej. Det var ni inte. Men på jubileet. Nej, men vi har sett så oberoende av dig också, Björn. Ja, men ni träffades på... På ditt kalas. Kalaset som jag hade här borta. Ja, just det. Jag firade 50 år eller vad det var från när jag disputerade. Ja, det kanske var. Det var inte 80 år. Ja, det stämmer. Ja, då var du också med där. Det kommer jag har hört att jag var med där. Det var roligt. Lotta, du måste också krama Björn här. Jag också krama. Jävla läraren. Då hade de här tjejerna... Ja, jag vet. Jag kommer ihåg. ...varit och... Herregud, jag har fått uppgift att krama. Det här vill jag fånga. Det var så. Bra. Ja. Vi syns ju på någon föreläsning här. Det gör vi förmodligen. Ja. Har du pratat idag förresten? Jag har repeterat 6 kapitel och sen fick jag 30 minuter kvar till mitt eget 3 timmars. Men det gick. Ja, ja. För de var faktiskt mottagliga idag på mina genomgångar. Ja, men det är klart. Jag har fått träffa en äldre distingerad herre. Ja. På allmän begäran kommer den här filmen läggas ut på YouTube. Här är allmän begäran. Tack Björn, du är fantastisk. Var det bra? Ja. Känner du igen mig? Ja, det gör jag. Gör du det? Ja, men du, är du Lotta? Vilka har ni specialiserat nu då? Vi har inte specialiserat oss. Vi är mest biomedicin. Så nu jobbar vi med det. Jag jobbar på AstraZeneca. Kul att du ser. Var är det? Min kompis heter du. Jag kommer ihåg er. Ja, det kan man förstå. Han var med där. Aha, ska vi... Ja. Stort tack. Jag ringer dig Björn. Är det färdigt? Ha det bra. Kom en gubbe en gång. Jag kommer ihåg Björn som är 10 år äldre än mig och på Odengatan 11 där mina föräldrar ofta hälsade på så hade Björn en liten källare med massa konstiga burkar och bökar.